Ja, i huvudet för stormare. Är det lite konstigt idag? Jag trodde vi hade skapat någonting fantastiskt här, men... men det finns copycats. Det heter hermkatter, hermeliner, ute där. Jag kommer inte göra några böner, även om jag är troende. Musiken talar för mig. Men jag hoppas att ni fortsätter att lyssna på vad min hemsida och vad jag har att säga, även om det tar ett par veckor eller dagar mellan mina insatser. I'm moving on, singing my song. I gotta leave this highway. I gotta leave the sad time behind me. And when we find our peace of mind, it won't take too long to find. Ah, ja, men för fan. Kärleken till framgången och skriverierna är väl viktigare än innehållet. För mig är ni det viktigaste i mitt liv. Det är mina nära och kära och människor jag aldrig har mött som tycker om mig och tycker att jag står för någonting som är unikt. Ni är de unika för mig. Tack och godnatt för mig. Hej!